Gandalf said. MC P med SPC, fyra killar som frestar loss. Vi har tagit över scen så snubbar gillar att testa oss. Riggar tillbaka snabbt och softar i vår minneslung. Känner bara sina skung och ett konstant inre gung. Men vi vätar galet och styr och ställer med käftsmällar. Ni andra klagar på och gnir er själva på festkvällar. Skåpet står på platsen, ni kan skippa undan flykter. Vi festar med runt på pubbar och tar aldrig runda nykter. Ja, det är Tim och Anton med Spaahder från Vimmerby. Kommer du råka skallar och glida genom varsin med flyt. Så jag ska skina med stil, Tim. You know I'm down with it. Like Ethan in space and a real head. So like the sound of it. Corner, som att du rockar en show. Avancera för att spotta ut texter, droppa vår bomb. Bevittna killen med flow Spaahder som tar över i scen. Få alla skallar och skakar lika bra i takt till vår gren. Vi snackar SBC, Anton Torsén. Vem är det? Han som passar ihop med micken som en trollspå och fe. Haha, jag blickar snett och blickar rätt och gör det alltid fett. Utklassning, jag tre andra rappare på grillspel. Domedagen, när rappare faller ihop. Domedagen, när det inte längre finns något bot. Domedagen, när spåren ständigt går samman och vi sätter vårt namn på kartan som ingen annan. Domedagen, när rappare faller ihop. Domedagen, när det inte längre finns något bot. Domedagen, när spåren ständigt går samman och vi sätter vårt namn på kartan som ingen annan. Rappen bars hard with knowledge, skills filled with wisdom. Of course heard of other rappers but damn never miss them. SBC stands for high class, MCP stands for flow. For show, from flow to ceiling, still controlling the show. Yo, I'm down with speaking, stir cartel got connection. With other rappers on lockdown, true hip-hop perfection. Yeah, been in for ages, the hood could never sell us. Another hardcore session, undercover, good fellas. Vi snackar A, vi snackar T, vi snackar S, vi snackar B, vi snackar smålis och C. Vi snackar överlägsenhet, för vem kan göra hiss på en kväll? Överträffa sig själv, jag gör ett demo på en natt som blir ställd. Så, mina rappartner som är med på alla parter. Anton, Tim, Pierre, Spaahder, röjer bit med våra blader. Vi vet hur vi vill ha det, 30 kanaler fett. Och vi vet hur ni vill ha det, vi knäcker på alla sätt. Möter upp med andra team för att vara kreativa. Vi skapar alltid mera driv för att väcka era liv. Har fått mina personer för någon har väckt mitt samvete. Jag är så perfekt och har ett fläktigt anlete. Domedagen, när rappare faller ihop. Domedagen, när det inte längre finns någon bot. Domedagen, när spåren ständigt går samman och vi sätter vårt namn på kartan som ingen annan. Domedagen, när rappare faller ihop. Domedagen, när det inte längre finns någon bot. Domedagen, när spåren ständigt går samman och vi sätter vårt namn på kartan som ingen annan.